Jag hade gjort det också, definitivt. Och det här, nu ska vara tre mappar, det var två. Nej, vi får kolla på det här, det får komma upp sen. Tja. Fram till man måste aldrig.
det finns 35 lärare ungefär. 10 fält går alldeles för snart. Det kan man säga. Det regnar också. Jag har något meddelande. Du får en meddelande.